välkommen tillbaka till min kanal. Idag så ska jag göra en video tillsammans med min syster. Men eftersom hon bor i Norge och jag bor i Sverige så blir det till att vi gör varsin. Så det blir ju en collab då. Och då tänkte vi göra No Mirror Makeup Challenge. Så jag ska göra ett full face makeup med ögonfransar, med foundation, med allt. Utan att se mig själv i spegeln. Jag känner att vi kör igång. Det första man tar är ju såklart en primer och jag använder NYX Shine Killer. Det är liksom en no-brainer, det är bara att smeta ut i ansiktet känner jag. Sen så tar man ju såklart en foundation, jag använder min från Wet n Wild. Lättare att känna när jag använder fingrarna istället för en beauty blender. Alltså jag tar fingrarna och sen tar jag, och det är svinsvårt att inte vända sig om känner jag. Men jag klarar det, jag är stark. Det här ska gå, det här funkar. Sen så går jag in med en concealer för att jag ska ju täcka lite och sen ska jag ljusa upp lite. Så jag undrar hur det här kommer att gå. Alltså det är, alltså jag trodde att det skulle vara svårare. Men det går väl helt okej tror jag. Sen ska vi ta beauty blender. Okej, nu ska jag ta mitt löspuder. Det här är från Kix och det är faktiskt svinbra. Okej, nu då så ska vi ta contour. Alltså jag känner att jag vill kolla i spegeln men det går inte. Jag kan inte. I need to stop myself. Och sen så ska vi ju såklart kontorra näsan och jag är lite rädd. Vill du se? Sen så ska vi vidare över på rouge. Så tar jag ju rouget från Makeup Revolution. Sen så går vi ju såklart över på highlighter och då tar jag MAC Lightscape. För att jag vet att den här är inte så bra. Då känner jag att då kan det inte gå så illa. Ta lite till så. Sen så känner jag att vi går in på ögonbryn och då tar jag istället för, jag använder puder för att då vet man liksom att det kan inte gå fel. Vart är mitt ögonbryn? Och nu så går vi in med ögonskugga tänker jag. Och då tar jag den här. Det här är asbra. En liten mörkare brun färg. Och gör så här känner jag. Sen så tror jag vi tar den här svarta färgen här. Så jag tar lite guldfärg. Så här. Eller då. Så. Den här måste jag ta också. Den här. Så man liksom ljusar upp hela. Då tar vi en mascara först. Alltså ögonfransarna tror jag att jag kommer att få rätt så bra. Om jag får se det själv. Men jag ska inte säga för mycket, men jag tror att det kommer gå bra för att jag är van. Den ena först, okej. Okay. Oh fuck, okej. Okay. Oh my god, nu har jag säkert limmat ihop mitt öga. Oh, mitt öga. Okej, okay, nu. Avslutar man ju såklart med lite mascara över också så att det glider in lite bättre men. Men sist men
inte minst så ska vi fixa läpparna också. Det är det sista vi ska göra. Och då tog jag bara det här läppstiftet. Och sen ska vi se hur det blir. Så, jag känner mig nöjd. Jag vet inte hur jag ser ut, så jag känner att nu flippar jag upp den här. Ja. Jag känner mig ganska nöjd ändå. Visst, ögonbryna, det är liksom, de är liksom inte så mörka. Och sen, oj, här har vi lite lim. Det blev ju rätt bra då. Det blev ju bra. Zooma ut lite då. Vad tycker ni? Blev det bra? Men i alla fall, jag har gjort den här videon i en collab med min syster. Och hon heter ju Emily Karlsson. Och jag kommer lägga hennes, både hennes video och hennes kanal i beskrivningen. Och så kan ni ju kolla in hennes kanal. För att det är ganska roligt, för hon har också börjat med YouTube. Men hon har mer så här att hon sminkar sig lite mer så här Halloween-sminkning typ. Om ni förstår vad jag menar. Men sen är det ju vanliga videos också där. Kolla in hennes video, för det ska jag göra nu. Men tack så jättemycket för att ni tittade, och sen syns vi igen på fredag. Hej då!